Hej Elsa här från Elsas bokhylla. Det är dags för min årliga morsdag bookhaul. Varje år på morsdag så är det en sak jag önskar mig. Att jag ska gå på second hand, 2-3 stycken. I lugn och ro, i fred, själv. Gå igenom alla böcker. Så här ni vet, så här verkligen så här, inte bara strosa utan verkligen titta en och en och en. Ni vet, det kan ju ta ett tag. Och det fick jag, och jag vet att morsdag var ett tag sedan, men jag har inte haft tid att visa upp de här nya böckerna. Och jag hittade 5 stycken böcker. Så 5 stycken nya böcker har kommit. Låt mig få visa upp dem. Den första boken jag vill visa upp är en bok av en författare som jag alltid köper på second hand. Alla mina, näst intill alla böcker som jag köpt av honom har jag fått från second hand. Jag pratar självklart om Stephen King. Och jag hittade Knackarna. Kolla, en riktig såhär 80-tals, oj vad glänser. Riktigt såhär 80-tals klassiker. Jag vet att jag har sett den här filmen men inte läst boken. Jag har sett filmen, inte läst boken. Tycker att filmen var helt okej. Ja, men det är Stephen King. Så jag ser fram emot att få läsa den. Som vanligt, en tegelsten. Det är King vi pratar om. Sen så gjorde jag en chansning. Jag har ju sagt, jag gillar ju inte såna här 1800-tals klassikers, Brontefamiljen och sånt där. Men jag hittade Svindlande höjder. Kolla vad snygg den är. Så snygg utgåva. Näst känns ny. Jag tror inte den är läst. Jag tänker att jag ger Emily Bronte en chans. Det gör jag faktiskt. Jag tror det. Vi får se vad jag tycker. Men jag måste ge en chans. Jag gillar ju inte sån här bok egentligen. Jag gör ju faktiskt inte det. Men den här var så snygg. Och jag kanske ska ge dem en chans. Vem vet? Vem vet? Sen har vi såklart en annan favoritförfattare. Som jag blev superglad att jag hittade. Och jag sa att oh, wow. Och så är den så jättefin och fräsch. Det ser också oläst ut. Murakami. Elefanten som gick upp i rök. Vad den handlar om, jag vet inte. Murakami, jag vill ha. Och den är så snygg också. Den är där perfekt fin utgåva. Matchar de andra böckerna jag har av honom. Jag vet inte vad den handlar om. Men den här fick komma hem. Förresten vet inte jag vad jag ska vara ärlig. Jag vet inte vad Svindlande höjder handlar om. Jag blandar ihop alla de där. Stolthet och fördom. Inte just den här. Alltså, förstår ni, menar alla de här. Och Emma och alla de är så här en bok för mig. Det känns verkligen så. Ja, jag vet. Skäll inte på mig. Det är så. Det är så jag känner. Jag vet inte vad det här handlar om. Av alla de här, jag vet inte säkert om. Ja, i alla fall. Murakami också fick jag med. Så jag är jätteglad. Sen så hittade jag en bok som jag har velat läsa länge. Jag tänkte att om jag köper den så kommer den ju hamna i damma avlista. Vilket gör att jag kommer vara tvungen att läsa den. Eller ta upp den snabbare. Så jag är superglad. Bärarna. Av Jessica Schiffauer. Uttal om det, Schiffauer. Vad den här handlar om har jag ingen aning om. Men jag gillar hennes författarskap. Jag har läst ett par böcker av henne. Gillar henne väldigt mycket. En tunnis och den verkar... Men det här är lite dystopi, va? Jag ska kolla. Ja, en smitta och värre och spridare och... Ja, men jag gillar... Ja, den här verkar... Den här har jag hört väldigt bra om också. Som sagt, jag gillar hennes författarskap. Så den är jag sjukt glad att jag fick. Sist men inte minst är en bok som jag har velat läsa jättelänge. Vi har pratat om det på bokklubbar att läsa den jättemycket. Förhoppningsvis ska vi läsa den i höst. Och då är det perfekt att jag har den. Väggen. Av Madeleine Haushofer. Det här är ju en klassiker. En dystopisk sådan. Om en kvinna som hamnar bakom en stor vägg och blir isolerad. Jag tror hon har bara en hund och en ko som sällskap. Filosofisk. Inre monologer kanske. Jag vet att det är många som har sagt att... Ja men kolla, så här står det. Det har ofta sagts att den som har läst Marianne Haushofers Väggen aldrig mer blir densamma. Okej. Okay. Och att det här är en bok man bär med sig resten av livet. Bara det. Som sagt, vi på bokcirkeln har pratat om den här ganska mycket. Det är bokcirkeln vi har pratat om den. Och också så här, jättefräsch och ny som om den... Som den inte har blivit läst. Så wow. Så jag är jättenöjd. Sådär. Jag tänkte jag skulle lägga upp dem sådär fint åt er. Jag är såklart jättenöjd över de här fynden. Det här är verkligen. Oh, varenda gång jag går på second hand. Alltså det här morsdag traditionen som jag har är guld värd. Alldeles själv. Får strosa hur länge jag vill. Och verkligen titta igenom böckerna. Och second hand är det bästa som finns. Speciellt när det kommer till böcker tycker jag.
Många av mina böcker är köpta på second hand. Och kolla vilka fynd. Jag är jättestolt. Brukar ni köpa på second hand? Prata med mig i kommentarsfältet så hörs ju där. Vad tycker ni om de här böckerna? Berätta för mig. Vilka ska jag påbörja? Jag vill såklart läsa dem allihopa. Men Jessica och väggen. Det här bärarna och väggen tror jag ligger högt upp. Vi hörs i kommentarsfältet. Ha det så bra. Hej då!